Men nu kommer Sjöström ändå. Nu är det viktigt. Herregud. Det är alltså Katie Ledecky. Hon ligger efter. Hon ligger efter Sjöström. Kom igen nu. Ja, men Ledecky har en klar ledning och Emma McKeon där. Oj, wow. Ser lite tungt ut. Det ser tungt ut för Sjöström. Det ser lite tungt ut där. Ja, men det är 50 meter kvar och vi vet att hon har en stark avslutning. Men undra måste på om inte det här sitta. Är lite 40. Det är Ledecky för Sjöström. Det är 4/10. Nu kommer Sjöström väl! Kom igen nu. Nu kommer Sjöström! Kämpa lite här. Det är... Hon tar ring! Hon tar ring! Hon är trött nu, Ledecky! Kom igen nu, Sjöström! Kom igen nu, sista! 20 meter kvar, hon är fortfarande efter! Ledecky svarar, 25 meter kvar, kom igen! Hon svarar Ledecky, och de är trötta! Nu är det trötta! Men det är ändå Ledecky! Det är Ledecky som tar det. Hon går mot silver! Hon går mot silver! Silver i alla fall, ja. Men silver är nöjda med också. 1.53.73, oerhört bra tid får man lov att säga. Det är inte nytt att säga om det, Katie Ledecky slår till med en kanontid. Katie Ledecky slår till med en kanontid och Sara Sjöström, hon slår till med en silvermedalj. Ja, men med tanke på att Ledecky simmar så otroligt bra i det här loppet och att hon simmar, precis som du sa, 1.53.73, en supertid. Du trodde att det skulle krävas under 1.54 för en guldmedalj. Jag vet inte, vi fick inte upp Saras medalj. Sara lär nog ligga på också på under, precis under skulle jag tänka mig. Och men hon är inte riktigt 1.54.08, nej. Jag tycker att hon tappar lite för mycket från start. Ja. Och det kanske är för att hon inte vill förivra sig, men samtidigt så vet vi att Katie Ledecky orkar hålla hela distansen. Mm. Så hon kanske släppte Ledecky lite för långt första 100. Exakt. Samtidigt som hon faktiskt tröttnade sista 20. Precis, för att hon tog in och sen svarade Ledecky eller att Sjöström tappade eller inte riktigt orkade med den liksom finishen som hon påbörjade med 50 kvar. Mm. Men det är ett oerhört starkt lopp. Ja, riktigt guld för 48 timmar sedan och silver idag. Och Sara Sjöström är tvåfaldig OS-medaljör.